Vem? Ja, jo, här sitter du, Filip Johansson, nej, för Göransson. Ja, det säger jag. Filip Göransson, ja. Är här hemma hos Mats Olav i hans fina alkov här ute, orkidérummet. Och vi har ju, det är mars månad och börjar på vara lite vår utanför. Hur du, Filip, var, jag hör inte någon speciell dialekt ifrån dig. Var är du kommer ifrån? Jag kommer här i Marbäcksåkern här strax utanför Tranås, här 2 mil utanför. Är så, jag är, men norra Småland hade nog ingen direkt dialekt. Vi varken skorrade på R eller någonting, utan vi... vi pratade bondska som vi alltid gjorde, men det var ingen särskild jag gjorde. Jag är född här ute som sagt i Marbäcksåkern. Marbäcksåkern, ja. Marbäcksåkern, ja. Det ligger mellan Trondsäcksjö, 2 mil härifrån. Jaha. Ja, jämte vägen. Är du kommen utav Mjölnarsläkt eller hur är det? Ja, det är, jag kan väl säga det. Min farfar började. Jag har ju forskat lite i släkterna och kommit ner så långt så att jag fick ju reda på att min farfar, han var, min farfars far var bonde i Frinnary socken där ute. Och på 1860-talet då var det dåliga tider. Det gjorde han antagligen gjorde han konkurs. Jag skulle försöka få tag i den här tidningen, men jag fick aldrig tag i det. Men jag hittade på honom på ett torpställe i alla fall i Bodö. Och då hade han ju 3 barn, 2 pojkar och en flicka. De bodde hemma allihop. Och därifrån kom farfar sedan och tog blev det mjölnare. Han tog hand om min kvarn som ligger under Gripenberg. Som ligger vid gamla, vad 17 heter det nu? En glömsken kommer inte ihåg, men i alla fall han började här i Sävesåken och blev mjölnare, min farfar. Men förlåt mig, är du inte på 1760 då? Ha? 1860? Ja, min farfars far gjorde konkurs då. Min farfar kom ju senare och slutet på 1800-talet började min farfar, vi säger 1880 eller 90 någonting sådär, tog han i kvarn här i Sebesåkern och blev mjölnare. Och sen flyttade han till Olstorps kvarn och där är min far född. Ja. Olstorps kvarn hade många år, ja. Uppe i Västra Ryd. Och sen kom han till Skämma kvarn. Förlåt mig, jag tycker det låter lite konstigt. Du är född 1897, va? 98. 98, ja. Då kan väl inte din farfar vara det på slutet på 1800-talet? Var han det då? Jo, det kan det vara. Jo, jo. Ja, just det. Jo. Ja, det var han, det. Vi säger början, det var inte slutet, han kanske började på 1850, min farfar. Ja, 1860. Det är mycket möjligt. Ja. Han måste vara, för att min far är ju född i Olstorp 72. 1872 är han född. Så han började ju tidigare, men 1856 min farfar. Och sen kom ju min farfar hit i Vriggebo. Skämma kvarn fanns ju då också, men då var sjösänkningsbolaget har ju startat då. Så den revs då på slutet på 1800-talet, Skämma kvarn. Och då kom min farfar till Vriggebo. Och var det, så han dog 1906, dog han där. Min farfar och min far var ju med där och hjälpte till kvarn. För konstigt nog så, det var ju 7-8 barn, så alla barnen var hemma. Jag kan inte begripa hur de kunde klara sig. Det kan man undra ibland. Jag kan inte begripa hur de kunde klara sig. Men då i Vriggebo i alla fall så blev det 2 av mina farbröder blev militärer. Så. Och min pappa fick tag i riksdagsmannadatus och August Pettersson i Sjöstrås. Ja, så. Ja, så att det är ju min morfar.
En gammal mörk. Och Klosterås, ja. Oh, ja, det var inte långt borta. Nej. Vi kanske var ner till Kvarn och Malde ibland. Ja, visst gjorde det. Ja. Och sen fick gifta sig 1895 eller 96 gifte han sig. Så kom han till Marbäck, till Vransjö Kvarn i Marbäck, ja. Min far. Hörde du från, är det något vattenfall? Det är vattenfall, det är vatten. Det är 7 meters fall där. Ja, det var inte mycket vatten, men det var ett bra fall var det. Den kornen, de säger att den var uppfödd, att den var redan på 1200-talet. Och det kan ju tänkas, men som kornen är nu, så är den ju nygjord. Och vi gjorde om den rätt mycket när min far var där. Och jag var med när jag var mjölnare, så gjorde vi om den mycket, invändigt i alla fall. Är det i Svartåns vatten? Nej, det är ett par sjöar som ligger. Sjölsjön heter en och Vransjösjön heter en. Lite vatten som går. Han går in i Ralången sen nere vid Herrestad. Mm. Så du började som pojk? Det började jag. Jag skulle ju komma ut och bli bonde, var meningen. Jag kom till en lantbrukare till Vransjö gård. Det var ju lantbruk på 100 tunnlar. Och jag skulle bli barn i huset där, var meningen. Han skulle kanske hjälpa mig, men det sprack rätt så fort så det gick inte. Nej. Var det inte någon sån fin släkt som ägde Vransjö? Nej, det var inte min släkt. Utan det var en fin släkt, säger jag. Ja? Någon av de fina släkt? Ja, det var Bogeman, kammarjunkare Bogeman, som ägde Vransjö då. Jo då. Så då fick du börja? Så jag var ute till jag skulle exera. När jag var 18 år kom jag hem igen och då kom jag hem och sen sa jag när jag gjort existen att nu stannar jag hemma så jag, för jag vill inte bli bonde. Och jag är lika bra att jag tar hand om kvarnen då, så jag är någon annan som anser ha dräng. Min far han var lite intresserad mer för det och han var lite skogshandlare. Ja. Köpte skog och så han jag var aldrig kvarn. Sen fick jag sköta kvarn då. Och då gjorde vi om den kvarnen. Byggde om och satt in en vallstor som fanns inte på den tiden, men vi satt in i det så, och gjorde lite i ordning i Vransjö. Så jag hade ju rätt så bra medlag där då, fick vara mycket vete, för att smålänningarna odlade inte mycket vete på den tiden, Det var råg och havre. Det var råg och havre och korn. Och korn fick man skala och göra kornmjöl av. Kornmjöl som de hade till stekning eller till istället för vetemjöl. Jaha. Det var ont om vete. Då på 10-20-talet. Och så kom ju då första kriget, den var ju med på det. Då var det dåliga tider. Ja. Då hade du inte fullt upp att göra kanske? Nej. Och sen var det ju, de beslagtog ju allt spannmål då, havre och allting. Folkhushållningskommissionen beslagtog ju, så bönderna fick ju heller inte använda sin spannmål. Den ni måste sälja. Det var noggranna redovisningar. Ja, visst var det det. Och sen var det då att det fanns ju inga spannmålstorkar, så spannmålen kunde inte skötas ordentligt. Det var mycket som försvann då, som blev odugligt. De kunde inte sköta spannmålen. Nej, inte det hade var dåliga höstar, så de inte fick in spannmålen, utan det var mycket vatten i den, så gick det inte att sköta den. Jag funderar på hur, när det kom en bonde då och lämnade säckar, fick han sitt eget mjöl till? Ja, det fick han. Ja, så var det så. Ja, det fick han. Så det bytte inte bara? Nej, det malde säck på säck. Jaha. Ja, det gjorde det. Utom vete när jag kom till Ödesö, det var en annan historia. Ja. För då slog jag ihop, då körde jag 10 säck i taget, 1000 kilo. När kom du till Ödesö? 1927-28. Ja, då är vi framme i nutiden. Ja, då var det andra tider. Jaha. Då var det ju, det fanns det ju spannmål och det var det vete och allting. Ja. Så här kom bonden och
hade kanske bara några säckar med sig. Ja, några 100 kilo måste han väl ha. Ja, ja, de hade ju ett last med sig. Ja. Och många som, nu var det en hel del som väntade. De kom med några säckar, så stannade de och väntade då. Så ja. Målade jag det där då. Och så fick de med sig hem. Men många var det ju som kom med helt last och lade in det. Så kom de och donade på med ett nytt och så fick de hem det andra. Så fick de ju... Nu behövde inte vänta, utan då hade det ett glass som vi har malat åt dem. Ja. Och det var ett visst fastställt pris då för, ja, det var det. Varje 100 kilo? Ja, det var det. Det var billiga priser. Det var 75 öre för grovgröp och 1,50 eller 1 krona för fin malning. Ja, för 100 kilo. Och 2 eller 3 kronor för vete och råg. Så det var ju billiga. Du är ju inte så där jättestor och stark. Du fick ösa med de där 100 kilo säckarna. Nej, ja, i Brönsjönkvarn hade vi ju ingen hiss utvändigt, utan det fick jag bära in det. Ja. Men sen hade jag en hissa upp det. Men i Ödeshög, det hade vi en hiss, hissade vi upp. Ja. Sen hade vi kärror och körde. Ja, ja. Så vi tog aldrig en säck. Det där låter nästan lite bekant för mig, för min farfars far, han var mjölnare och lantbrukare lite också, för vi sitter uppe i Näshulta kvarn utanför Eskilstuna. Farfar han tog vid och blev mjölnare också. Ja. Och han var stor och stark. Så han, när det var nödvändigt, då tog han i en säck 100 kilo under vardera armen. Jag vet inte om det är att det fanns så starka karar, men så stark har jag aldrig varit. Jag har nog fått, men jag vet ju att det var i Brandsjökvarn, när de kom med på vintern med kälkar, det var ju lågt. Ja. Att då var det marigt att ta en säck och bära in ut. När de kom med på sommaren med stora vagnar, då var det ju enkelt och då var det ju högt. Så då var det ju smidigt att bära in. Men det var lite knepigt. Kanske någon fick krypa eller släpa ut säcken ibland. Jag kan nämna lite också med vidare om hans farfar. Han var då där, han föddes vid Näshulta. Och sedan så fick han tag i en kvarn ute på Ljusterö i Stockholms skärgård. Jaså. Och det var många år. Och därifrån flyttade han till Värmland. Jaha. Och blev, min far köpte ett lantbruk, så farfar fick jobba med jordbruk. Jaha. Så att man undrar hur de flyttade sig på den tiden när det inte fanns... när det var bil eller någonting, utan bara hästskjutsar. Tvärs över Sverige. Ja, visst. Ja, vet du, det var ju underligt. Ja, det var det. Men när vi tog det till Ödeshög, ja, fick du höra då att ett rykte, eller hur fick du reda på Ödeshög? Jag var nog beredd till att sluta i branschen, för jag tyckte det var för dåligt, för liten kvarn. Om jag skulle bli mjölnare så ville jag ha en större kvarn. Så vi var ute och då började ju bilarna komma lite grann också. Så jag vet att det var en drosk chaufför i närheten som skjutsades ibland. Och så hade vi ju Östgöta Korrespondenten. Det var ju husorganet. Och det stod om den i Ödeshögskvarn att den var till salu. För den byggdes på 1819, tror jag den byggdes. 1819, ja. Och det var bönder som var bolag där. Men de hade den bara ett år själva, sen hade den ut den, så gick det inte så bra. Så att de ville sälja den. Och vi var tittade på den då. Min bror hade köpt en kvarn i Söderköping. Och min far, han tyckte att han kunde lämna Brandsjökvarn då, vi gjorde han, och flytta till samhället. Och så vi var titta på kvarnen i Ödeshög och jag tyckte ju den var storslagen emot den lilla kvarnen i Marbäck. Så. Det var skillnad på last när bönderna kom med sin sed. Ja. Det är ju utkanten på den fina Östgötaslätten. Ja visst, det var ju lite i utkanten, men det var i alla fall Östgötaslätten och det var ju... Det var ju fin spannmål där, för det var ju ingen havre, utan det var ju blandse, som vi säger, det var korn och havre ihop. Så det var ju mycket fint att mala och bra. Så det var ju skillnad.
Det var väl, ja, inne i Vadstena, det fanns väl också en kvarn förmodligen, eller? Inne i Vadstena? Ja, det var också en kvarn, ja. Det var det. Det var ju en rik bygd. Det var Vadstena. Men sen var det ingen kvarn på hela Dalshäradsslätten. Det fanns ingen, men det kom en sen på 40-talet, men det fanns ingen kvarn då där. Så det var ett stort område där. Så sen blev det ända upp till Mjölby? Ja, så var det Mjölby. Så var det Mjölby. Och så var det en kvarn ut på Hede, eller ja, småkvarnar fanns ju, lite små vattenkvarnar. Det var en liten bäck som rann där. Stora Åby prästgård kom lite vattenkvarn, och så var det lite dals, en bäck, det var en liten bäck där, så det var lite småkvarnar där. Men annars var det ju rätt så tomt med kvarnar där. Men det var väl en ganska ojämn sysselsättning? Ja, i branschen var det det. För det började jag för all del och hålla still bara 2 dagar i veckan. Sen så tyckte jag att jag ville gå ut. Min far var ju skogshandlare, han hade lite skogsarbete, så jag var ute i skogen då de andra dagarna. Och sen var jag grishandlare ett tag, och jag köpte grisar i förhallen. Ja, en var ju på lite varje hand. En hade tyckt att det var lite för lite att göra. Men när du talar om det här med handla med grisarna, då är vi väl framme vid 1920-talet eller något sånt? Ja, det var det. Omkring. Det var det. Jaha. Det var 1920. Så då kom det med tåg och bil? Och ja, det kom med tåg till Frinnare stationen, så fick en hämta dem där. Jaha. Ja. Ja då. Fick du tinga upp då att de skulle, den och den skulle ha, eller hur? Nej, sen vi annonserade, utan det var ju, det gick skvallerväg, kan säga, att jag sa till en bonde att nu har grisar hemma, och så kan du tala om det för grannen, och så sa grannen tala om för honom, och så gick det på så vis. Ja. Så kom de och tittade på dem, och så det var torpare som köpte ett par grisar och hade. Så hade jag höll på något år eller vad det var med det. Så länge det gick för hallänningen hade mycket. Och de annonserade om att de hade sälja en lantbrukare. Vi hade 10 en kull grisar att sälja. Ja, ja. Så man ringade till honom och så kom det, och så fick man betala på station då. Så det var inte många i bygden som hade suggor som grisar? Nej, det var det inte. Det var det inte. Det var det inte, utan de köpte små grisar och förde upp och sålde dem, sedan slaktade dem. Ja, så du har sysslat även med djur? Ja, vi hade lite jordbruk också, vi hade ett par kor också till Vransjö, här i Vransjö. Så det var lite jordbruk. För hushållet? Det är hushållet, ja. Mm-hmm. När du kom in hit i stan här, du hade inte så stort område då för bönder som kom hit, va? Var det? Nej, det var det inte. Där nere vid Tranås. Ja, det var ju, och då hade ju elektrifieringen börjat. Vi säger på 20-talet eller 10-talet, då fanns inget elektriskt på landsbygden. Men det kom ju sedan på 20-30-talet, började det på 20-talet, Smålands Kraft började dra ledningar. Och så fort som de fick kraft, bönderna, så var de alltid pigga på att köpa sig hemkorn. Det fanns ju, hemkornen började på, och västgötarna började på att köpa, eller göra hemkornar och sälja. Så det började ju minska på så vis redan så tidigt. När började vetet på att komma in här i landet? Ja, på slätten kom det, men i det Småland, det kom det faktiskt, det kom det inte förrän på 20-talet. Inte 20-talet, för det var mycket ont om vete. Så vetemålen var inte mycket, men det började ju, en bonde kanske sålde en säck eller 50 kilo någon gång, men det var mycket lite på Smålands, och Småland hade ju lite dålig jord nere, så det var ju inte passande till vete heller. Det var en gård, Hägersta gård, som är Marbergsåkern, som låg på jämte sjön, och det var ju fina
fina marker, men de hade lite vetebörjare. Så vi började köpa vete till dem när det började komma upp. Det var en patron Borg hette han som var kommunalpamp och skötte socknen då. Som det gjorde en sån här person fick hand om det. Och han sparade sig vete så vi fick köpa 10 säckar i taget. Vi köpte 1000 kilo. Så målade vi upp det och så höll på med månader, kanske tog månader innan ett och slut så fick vi köpa 10 säckar till. Ja. Han hade lite vete att sälja, så han hade. Så ni sålde mjöl? Jag sålde mjöl då till sådana som inte hade vete och jag hade på handlare också som jag levererade mjöl till. Ja. Ja, vetemjöl. Jag minns före 1914, för min far hade landhandel så jag hade lite beröm med det, att i Sverige importeras vete ifrån Ryssland. Råg var det. Ja, så var det råg. Ja, råg var det nog. Råg var det. Det stämmer. Det kom ifrån Ryssland. Ja, det gjorde det. Det kom ifrån Ryssland det. Har du rätt i det? För att det kom mycket råg ifrån Ryssland hit. Så alla, för att vete kom ifrån Amerika. Ja, så var det. Just det. Det kom ifrån Amerika, vetet. Jaha. Och vår vete i all synnerhet som du skulle ha. För det svenska vetet var ju inte så bra i bakförmåga. Så de måste köpa vår vete och blanda. Jag gjorde storkornarna, de köpte amerikanskt vår vete. Och kunde en annan komma över en sån där säck så kunde få köpa en säck emellanåt sån där. Komma över amerikanskt vår vete. Det var ju grejer att blanda med. När började den här bättre behandlingen utav spannmålen med fläktar och eller silos och sånt där? Det började nog, vi säger att efter jag kom till 27, då började spannmålshandlare i Skänninge, det var tre stora spannmålshandlare där. Jag vet inte om de hade någon torkningsrätt, men det hade de nog inte. Och centralföreningen kom till Hästholmen och till spannmålshandlare och där kom en torkningsrättningar. Och det var på 30, på 35 en sån där. Ja, då började med torkningsrättningar. Sen var det bättre. Då var det bättre. Det var inte så beroende av väder. Nej, det var det inte. De hade inga maskiner som de tröskare kom ju senare. Utan de fick ju slå sin spannmål och torka den lite. Men var det inte så bra så fick de åka och torka den. Hur var det några problem med sköta stenar eller hela det här mekaniska? Ja. Det kunde spöka ibland. Ja, vi kan göra det. Ja då. Men i Ödeshög, det fick ju mala mycket. Det hade jag ju två par stenar som gick för havremalning. Och de slet sig upp så att jag vet inte om man fick byta var fjärde eller femte år och köpa nya stenar. Men sen kom det ju och sen var det, då var det räfflor. Det var gjutna stenar och så hade de gjutit in räfflorna med cement. Så man fick hacka upp dem. Och då så köpte jag en tryckluftshammare. Det var väl en mindre sort vi hade. Aga som jag köpte, kommer jag ihåg. Så vi hackade med den. Så då hackade vi upp ett par stenar på ett par timmar. Så var det klart. Gjorde de stenar vid Borghamn du? Nej, inte där. Utan det gjordes inga sådana stenar. Den gjutna stenar, det började Malmö konstfabrik, var den enda som Malmö som började gjuta. Och sen kom ju lite undan för undan, sen kom det ju Björkeby var en stor maskinfirma som började med gjutna stenar och så var det en till. Så det kom ju lite undan för undan, men när min far kom till Brandsjökvarn så fanns det inga gjutna stenar utan då var det sandstenar då. Jaha, det kom. Och de fick ju hackas varannan dag. Det självklart inte utan de blev släta. Ja. Fick ju ta på hacka.
Jag var ju aldrig med på det, för jag var ju liten nu, men jag fick gå till smed med hackor. Och så västade de. Hur kunde de skilja mjölet ifrån sandmjölet? Ja. Hur gick det till? Ja, det var sikta. Jaså. Det var sikta. Så där. Ja. Ja. Och så kom det en plansikt som gick på här hållet. Typ det, men annars var det rundsikta, sådana här. Ja. Men det var inte lätt att handskas med de där bjässarna. Nej. Det fick gå. Vi talat om åtskilliga kvarnar. Friggebo här, det blev den sista som du körde i många år. Ja, det var det. Det var den sista kvarnen. Hur var du där? Ja, jag var inte där, men ett år. Ett och ett halvt år. För jag kom dit, för jag kom... För det första så trivs jag inte riktigt med min farbrors fru. Så att vi blev ju kontant. Så jag var väl där ett och ett halvt eller två år sen så. Sen slutade jag det ett år. Men du hade ju den här nu när du pensionerade. Ja, vänta nu. Det hade jag inte. För att jag slutade den där. Innan jag blev pensionerad. Och började jobba med annat, för jag trivs inte, och den var ju förfall, eller det var ju slut, för det fanns ju inget att måla, det fanns inget att göra där. Det var på nedgång. Och inte, jag vattnade rätt väl till? Det var elektriskt gång då, det var elektriserat då. Så. Vattnet fick inte använda, fast att kraftstationen, det var en kraftstation som byggdes in till. Och hur länge, om den var kvar, jo, den var väl kvar då antagligen, för den är ju riven ny. Ja. Den försvann ju. Men kornen, den räckte ju inte till bägge två, så att det var ju, när kraftstationen byggdes så blev det ju mycket, mycket sämre i Vriggebo. Ja, Då blir det osans om vattnet, de vill ju ha bägge två, när inte kraftstationen fick något vatten så stängde de kornen bara, så han fick elektrifiera den. Men den var, när min farfar kom dit så var det vattenhjul. Jag såg på en gammal tavla här på stadshotellet en gång, eller på stadshuset, jag hade utställning, så då var det en som hade en tavla utav den här målaren som var här. Det här. Herman Norman, va? No. Vad heter det nu? Hermelin eller Norman? Nej, det här Tranås målaren. Nej. Ja, det är gamle. Herman var det, va? Ja. Han hade målat i Vriggebo. Och då fick jag se att det var vattenhjul. Och sen började jag titta på och undersöka det. Och det var vattenhjul när min farfar kom dit. Men han gjorde om det, så han tog ner, rev bort vattenhjulet och satt in turbiner istället. Yes. Ja, det började han med. Ja. Så det var turbiner nu, det sista året. Men sen byggde min farbror om kvarnen på 20-talet och satt in vallstolar. Ja, det hade han för, men satt in två vallstolar. Så det var mycket handelsmalning då på den tiden i Vriggebo. Ja. När min farbror hade det. De här storgårdarna som är Gripenberg och andra, levererade de hit? Ja, kornen låg ju under Gripenberg, för Vriggebo låg ju under Gripenbergs gård. Ja, just det. Ja. Så att Gripenbergs gård malde i Vriggebo, men de skulle ha malt gratis, så det fick han inget betalt för. Nej, det var arrendet det. Det var arrendet, ja. Ja, det var det. Men när jag kom dit, då hade ju Gripenberg hört upp, så de malde inget. Jo, de malde, för de satt upp med svin och köpte spannmål ifrån Tranås, ifrån spannmålsfirman här. Och då så hade de fått veta att de skulle måla det gratis, men jo, fick de inte, det fick han betalt för. Det fick vi betalt för. Ja, det fick vi. Men annars så.
Hände det någon gång att det var vattenbrist så för det tidigare under året så fick stoppa upp helt och ja, det var det. I Brandsjökom var det nog ont om vatten ibland på sommarna. Det var det. Men det var ju ingenting att göra heller då. Så det var ju... Och jag fick ju gå, det var ju en 20 minuters väg upp till sjön som vi hade ett dammfäste där, eller fäste där. Det fick jag gå upp på morgonen och stänga, öppna det och så gå upp på kvällen och stänga. Ja. Och det kanske var lite ont om vatten ibland, det var det. I Friggebo var det ju, ja det var ju, när jag kom dit så var det elektriskt, då var det inte frågan om vatten, det gick bara till... För det var inte eldfaran stor i kvarnar där det låg damm? Nej, det är det inte. De brinner kvarnar, men jag vet inte varför. Ja. Jag kan inte förstå att det är en eldfara. Nej, ja, det ska vara det om det kommer sten i spannmålen. Jaha. Och det blir gnister då. Ja, just det. Då kan det bli spöka till. Ja. Nu brann ju Ödeshögskvarn. Jag sålde den till en spannmålshandlare. Och han hade den i 5-6 år sen, så blev det ju sämre där också. Så på lördagsmiddagen skulle han stänga den. Och det stängs för alltid. Och så brann den på natten sen. Det var ju... Jag har hört talas om, de trodde på den tiden att det var något speciellt väsende varelse in i kvarnarna. Ja. Som antingen var de snälla eller också var de illa. Jo, för all det har man hört talas om. Men som sagt, jag har inte varit med om det varken i Vransjö eller... Ja, i Ödeshö, det var ju vatten, det var ju elektrisk kvarn, så det var ju inget vatten. Men i Vransjö var ju vatten. Det var ju vattenkvarnar som var mycket som det spöking. Ja, så det var det? Ja, det var det. Ja. Det var kanske själva näcken som var illa. Ja, det var det. Det skulle vara. Ja. Det skulle det vara. Men i Vrigebo här var ju också vatten, men som sagt, det är det. Jag tycker det är synd att Vrigebo inte kunde vara kvar. Det kunde ha haft någon kvar här i samhället. Mm. Men det var rivningstider på den tiden, det skulle rivas bara. Ja, det har verkligen blivit lite av museum kanske. Ja, det kunde det blivit. Just det. Nu, här var ju gott om kvarn här i Trons på den tiden. Det var ju nu vi säger Vrigebo, så var det då Trons kvarn. Ja, visst, ja. Det dundrade ganska ordentligt. Och i Vrigebo var det två kvarnar för långt tillbaka, så var det en kvarn till det, där kraftstationen stod. Det låg en kvarn förr i tiden. Så. Men det är långt tillbaka. Ja. Jag säger det bullrade ganska kraftigt. Det bullerväsen. Ja. Fick inte hörseln förstörd? Ja, jag vet inte om det är hörseln. Det var släktdrag, för att min farfar, om han hade, min far hörde dåligt och jag hör nog dåligt också nu. Och mina farbröder hörde dåligt, om det är släktdrag eller det kom, om de har kommit på kornar, det vet jag inte. Nej. Jag vet det inte. Det var ju dovt buller. Ja, det var det. Ja. Det var det. Det var det. Jag kan inte säga om det är för kvarnarnas skull eller inte. Jag har ju dålig hörsel nu, det har jag. Har du träffat några original bland de människorna som kom till kvarnen? Ja, inte om man säger direkt original har jag inte träffat, men det var en torpare som hade ett litet ställe i Marbergstoken. Och han, det var ju stuta också på den tiden och hästar, det fanns ju inga traktorer. Han köpte i alla fall ett par stuta på Tranåsmarknaden på våren. Det var ju stor Tranåsmarknad, här var ju mycket djur då på den tiden. Han köpte ett par i alla fall. Om han köpte en utav olika, så han tämde ihop dem. Sen dagen på så kom han till kvarnen med en påse förstås. Och han drog ju på sig och stutarna, men han, det var alltid vanligt att dra ner på ett transmark så skulle han komma till kvarnen, det skulle han. Och det gjorde han också. Så det var ju också en typ som, och sen kom han ju fler gånger, men han tämde dem och de fick det. Han fick väl, så sålde han det på hösten, så fick han väl en hundring. Det var det pengar på den tiden. Ja. Det var en bonde till som kom med oxa till Vransjö. Han var också
härifrån. Han också till mig, och han väntade, han kom ett lass och så skulle han vänta och de måste hem igen då. Så han satt in oxarna och så hade vi en kornkammare som han hade med sig mastex. Han fick äta och vi bjöd aldrig på någon mat, utan det hade de med sig. Så det var ju lite original. Sen fanns det nog bönder, smålänningar alltid, har ju alltid varit kända för att de var lite snåla och sparsamma. Och det var det nog. Det var nog lite skillnad när de kom till Ödeshög, men när de kom till Östgötabönder, det var lite mer, ja, det var lite mer öppnare, så lite trevligare än smålänningar. Jag hade lite, det är lite. Du, hade du någonting att göra direkt med någon på Gripenberg eller sådär? Nej. Hermelinarna eller något? De hade sina sitt folk som skötte det där. Ja. Det är som sagt att det. Ja, du har alltså hela livet har du sysslat med det här. Ja, det har jag gjort. Det kan säga jag gjort. För jag var ju. Jag höll ju på i 25, minst 25 år i Ödeshög. Sen kommer jag några par år här och sen hur klarar ni på här kvarnarna och hålla råttorna i schack? Ja, i Vransjö var det marigt. Det var det svårt. Och det var vi är kornmarn, jag hade en stor maskin som jag gjorde korngryn, eller som skalade kornet av. Skalmaskin. Stor, gammal maskin som gick. Och det blev det mycket mjöl där. Och där kom det råttor. Då låg jag på andra våningen. Och genom trappen så såg jag dem, och så hade jag bussa. Och sköt råttor. Så du hade inte katter från? Nej, jag hade, men det trodde inte inne, för det var stora otäcka råttor. Men jag kunde skjuta 5-6 stycken i taget, tycker jag då. Ja, jag vet att det var ett problem med råttorna. Om det låg lager av mjöl så kunde det äta sig in. Ja, men det var aldrig farligt att de hackade hål på säckarna. Det gjorde inte. Nej, det gjorde inte. Utan de klarade, de åt, de hade det kornmjölet att åt, och det var det. Då var det där i Ödeshög, som vi säger, gråtappar, som var mycket på den tiden. Och de flög in, och de hackade hål på säckarna. De hackade hål på säckarna. Ja. Det var ju ett jädrans elände med dem. Vi fick ju jaga ut och försöka få ut dem. Men de flyg in genom hissen. Det var öppningar där, så de kunde komma in där. Flyg in. De hade fött geni. Ja, det var ett... Ja, nu Filip lider mot slutet på den här intervjun. Du sa nyss att du var äldre än jag. Du är 2 år äldre än jag, och du är 97 år. Och jag har hört berättas att du är ute i skogen och på det trim. Naturvandringar och söker trim. Ja. Är du där? Jajamensan, jag har varit med på dina år. Jag började när jag var 75 år, började med trimorientering. Ja. Sen har jag hållit på. Nu är jag i sällskap med skollärarepar Erik Samson och hans fru. Ja, vi har varit ute varenda sommar. Och. Ja. Men jag vet inte om jag orkar med i sommar, men jag får se hur det går. Jag får se om jag blir bättre. Jag gör nog så att. För att fan inte lägga sig still, utan jag måste ut och röra på sig så länge jag kan. Det är förmodligen. Ja, de brukar fråga vad är det som har gjort att du blir så gammal, men det vet man ju inte själv. Men du har skött dig. Ja. Du har arbetat. Nej. Arbetat har du gjort. Ja, det har jag gjort. Arbetet har jag gjort, och jag har arbetat rätt och hårt också. Jag är inte hårt, kan jag säga. Men jag har arbetat hela mitt liv, det har gjort. Men jag har tur. Jag får säga att jag har tur, för jag har aldrig skadat mig. Det
Så jag aldrig ligger på lasarett. Enda gången så var det här sedan gick för mig här för några år sedan. Och det gör att jag sprang i trapporna lite för mycket och en gång vi skulle städa och jag skulle piska mattor och jag skulle bära ut dem och det höll på att reparera så jag hade inget räcke att hålla mig i. Och det blev lite för hårt så att på kvällen sen när jag skulle gå och köpa biljetter och var på stationen och köpte biljetter så skulle åka till min bror i Växjö. På dagen på så blev jag liggande i alla fall och kom min dotter och fick se det där så att hon, för vi trodde att det var bara i vardagen här. Men vi fick åka ner till lasarettet och sen blev jag opererad. Och då låg jag i 4 dagar. Ja, det är det enda jag har legat. Så jag har haft tur. Det måste jag ju säga. Ja. Och jag har ju sett det och vi har mötts många gånger på stan och du har alltid rätt hög fart. Ja, det hade jag, men nu har jag börjat minska på nu. Och nu är det inte så mycket inte, men jag går stan runt idag. Ja. Man märker att det behövs. Ja, visst. Ja, och sen måste jag gå till skogen nu när det blir svapligt, när det går bra nu så. Ja, jag går till gamla vägen upp till fällan. Du har inte haft någon sån där trädgårdspyssel, potatisodling och lite sånt där? Nej, det har jag inte. Jag har åt min son i Stockholm, han odlar lite potatis. Och min son nere i Växjö, han har en avstyckad bondgård så han har ju stor tomt också. Så det får jag gå och sköta, men vi har inget, utan det är bara vild natur. Jaha. Ja.